Hej, jag heter Peter och är fabrikschef på Lindbäcks. Låt mig gå rakt på sak. Under våren har vi anställt många nya medarbetare till vår fabrik och nya produktionsanläggning. Nu söker vi dig som är målare, som har utbildning eller erfarenhet av målningsarbeten och som vill vara med och bygga vårt nya lag. På Lindbäcks gillar vi att satsa framåt, leverera hög kvalitet till våra kunder och alltid bli bättre. Om du tycker att det låter som något för dig, då tror jag att du skulle trivas hos oss. Välkommen med din ansökan!